försäkringsmäklare Håkan Edsberger står som uppfödare, ägare och tränare till Billy Muscles som startar V5 avdelning 4 med nummer 2 på Vojlocken. Vad gör en försäkringsmäklare, Håkan, eller vad gjorde du? Förmedlade försäkringar. Så fort du ska ha en så ringer du en försäkringsmäklare, så talar han om det är Skandia eller SCB eller Tryggansa eller Länsförsäkringar, och så får du en därifrån. Gör du det nu också? Nej. Varför slutar du? 20 års slit och lutar mig tillbaks lite. Är du ledig på heltid? Inte helt. Inte helt. Vad gör du då? Jag jobbar med värdepapper och kapital. Investera. Och så tränar du travhästar? Och så tränar jag Billy. Det är Billy Muscles, namnet. Min dotter var 10 år då när den föddes, och vi hade några på B innan, så det, då blev det Billy och så lade jag till Muscles. Svårare så var det. Han har inte startat så många gånger, men det är en häst som har varit på plats i 4 av 7 starter. Ja, kapabel är man, har en förmåga att gå sönder nästan hela tiden. Jag har otur med skador på honom. Så det är väl allt från gaffelben och lösa benbitar och hobensfrakturer. Det var det väl senast hos Berg då. Men då, och så Robert Berg var han riktigt fin. Då vann han 2 lopp på rad där i dödens på 16 tider, och det är ju bra. Men du, idag då? Länge sedan start, senaste starten? Han gjorde ett provlopp på Axevalla för 10 dagar sedan, 19,5 ungefär, med 14 sista 500. Och då var han bra, men han behöver definitivt det loppet i kroppen. Du verkar vara väldigt glad. Ja, jag är alltid glad. Jag försöker. Kanske inte efter loppet, men jag försöker vara det innan i alla fall. Vi håller tummarna för Billy. Ja, det gör vi idag. Det gör vi. Lycka till. Tack då.